Coucou. Kostin! Kostin! Och så såg du ut där. What you want me? Kostin! Han där är sin ime! Kostin! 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 Men du, jag är bor jag fuser mot mig här. Åh, det är en alma. Åh, det är en alma. Har du samma slutar som Massiem? Du kan ju bara Derika! Ja, det är den jag flyttar roa. Ja.